Hej och välkommen till min videoblogg som nu för tiden skulle kunna kallas bloggen med den stora kollen, helt enkelt. Jag har nämligen nyligen upptäckt att hästkött ligger billigt ute på nätet. Och då tänker jag mig, vilken människa äter hästkött? Och då slår jag upp en sida på nätet och inser att hela svenska folket äter hästkött. Och känner väl då att jag är ganska efter, helt enkelt. Men nog om hästkött. Annars har det varit bra i helgen. Helgen har kommit och den har gått. Jag har tänkt att jag ska utbilda mig till vetenskapsman. För jag känner ju att jag redan vet en hel del. Och tänker att det kan inte vara så svårt att bli vetenskapsman. Och jag känner ju redan nu när jag har börjat att jag vet till exempel att jag är 24 år gammal. Jag vet att jag har ett jobb. Jag vet att jag vet vad jag ska göra förut. Och det var ju att jag jobbar, helt enkelt. Och jag vet att jag vet en hel del, helt enkelt. Så jag tänker mig att det kan inte vara jättesvårt att utbilda sig till vetenskapsman. Så det blir nog mitt nya projekt. Ja, det är som sagt så att det är så. Jag vet en sak till. Och det är att nej, jag vet inte fler saker, helt enkelt. Jag får helt enkelt vidareutbilda mig. Det är som sagt så att det är så. Ha det bra. Hörs av. Hej.